Ja, jag kämpar med mig själv. Mina danskollegor kommer se mig göra det här. Så det här är jättepinsamt. Har du kameran på? Bra. Jag tror att det är bland slitna bäck. Är du ärlig nu? Nysta tagning. Klappa. Hej, mitt namn är Carl Robjens och jag kandiderar till Europaparlamentet för Sverigedemokraterna. I Sverige så har vi Europas bäst utbildade jägarkår. Det är inte sportskyttar och jägares vapen som används vid skjutningarna i de svenska utanförskapsområdena. EUs vapendirektiv, det har ingen som helst påverkan på just de illegala vapnen. Sluta jaga svenska jägare och sportskyttar. En fråga som alltid har varit viktig för mig och som borde vara viktig för många fler är svensk lantbruk. Svensk lantbruk är idag väldigt utlämnat åt EUs jordbrukslagstiftning. På många håll så går det mot att den bonde som är duktig på att fylla i ansökningar om bidrag klarar sig ofta bättre än den bonde som har ett fint välfört lantbruk. Det måste vi ändra på. Jag älskar Europa. När min kompis Robert kör sin långtradare med en jävla Umeå, då vet jag att han gör det under bra förutsättningar. Han har ett bra fordon, en bra lön och han känner sig trygg på sitt jobb. Men så ser det inte ut för alla. EU låter utländska åkerier komma hit och lönedumpa och köra osäkra fordon. Det vill jag sätta stopp för. I Sverige ska svenska villkor gälla. Jag kommer ursprungligen från Syrien. Kommer jag in till Europaparlamentet, jag kommer göra allt i min makt för att motverka religiösa förföljelse och hedersrelaterade våld och förtryck. Ingen ska bli utsatt för det som jag själv har blivit utsatt för. Svensk jakt och viltvård, det är en del av vårt kulturarv. Vi har jakt med drivande hund, vi har jakt med ställande hund. Jaktformer som vi hållit på med i Sverige hundratals år, som nu är hotade av Bryssel. Visste du att EU-parlamentet flyttar mellan Bryssel och Strasbourg varje månad? Det kostar 2 miljarder kronor om året. Det är lika mycket som om du ger ditt barn 1 000 kronor om dagen för shopping. Och då räcker det i 2739 år. Vi måste sätta stopp för det här slöseriet. För varje felanvänd krona är en krona för mycket i skatt. Får jag lov att påminna om att Europa är en festival. En komplett kavalkad av språk och kulturer. Det här, mina vänner, det är den svenska kronan. Det är en symbol för vårt självbestämmande. Och när Sverige skrev på det så kallade Maastrichtavtalet med EU på 90-talet, då var det 2 andra länder som var förutseende. Det var inte Sverige, men det var Danmark och Storbritannien. De skrev in ett permanent undantag så att de slapp att införa euron. Sverige gjorde det inte. Men vi har en chans nu. Vi kan alltså skriva ett nytt fördrag med EU och då kan vi behålla kronan. Vi skriver in ett permanent undantag och på det sättet så behåller vi självbestämmandet över vår egen valuta. I slutet av april så la Brunei fram ett förslag om att homosexualitet ska straffas med döden med hjälp av stening. Brunei är ett land som EU i många år har gett utvecklingsbistånd till. Ett utvecklingsbistånd som ska verka för att värna mänskliga rättigheter och deras demokrati. Jag brinner för jämställdhet i Sverige och Europa, men också i hela världen globalt. Och där tycker jag att EU kan göra mycket mer än att ge pengar till länder som har sharia-lagar och förtrycker sina kvinnor och minoriteter. Europa, ich liebe dich. Det här är Östersjön. Kanske det allvarligaste miljöhotet i vår närhet. EU har en viktig roll att spela när det kommer till miljö och när det kommer till att rädda Östersjön. Utsläppen av näringsämnen är så pass höga idag så fisken kan knappt överleva. När jag ser hästar i lopp, exempelvis Paris eller Neapel, som blir slagna av sina kuskar hela vägen in i mål, då blir jag riktigt arg. Det är inte så det ska få gå till i vår sport. Och de personerna som gör det, de hör inte hemma i travsporten. Vi måste se till så att alla de andra länderna i EU även rättar sig efter våra hårda djurskyddsregler i Sverige, där ingen häst ska få lov att fara illa. EU ska ta hand om frihandel. EU ska inte lägga sig i interna angelägenheter som hur vi bedriver vårt lantbruk, hur vi sköter om vår skog, hur vi sköter om
förvaltningen av våra djur. Jag och min man, vi har två barn. Vi har, tro det eller ej, klarat av att fördela föräldraledigheten. Det klarar vi utan Bryssels hjälp. Te amo. Jag skulle EU vilja verka för ett starkt internet men också en stark upphovsrätt. Idag i dagens kärnkraftverk så utnyttjar vi ungefär bara 1% av energiinnehållet i uranet. Men vet du vad man skulle kunna göra istället? Vi är på god väg att utveckla fjärde generationens kärnkraft. Och då skulle vi kunna använda avfallet från dagens reaktorer och använda det som bränsle, det fjärde generationens kärnkraft. Vilket skulle innebära att vi slipper bryta uran, vilket inte är en miljövänlig process. Jag kom hit till Sverige från Iran när jag var 5 år gammal. Vi bosatte oss i Malmö och det är en fantastisk stad som växer på grund av den fria rörligheten. Men samtidigt har den fria rörligheten negativa konsekvenser. Och jag vill att den fria rörligheten ska bli en möjlighet för européerna och inte ett hot mot oss. När jag gick ut i mitt stall i morse 7 som vanligt för att släppa ut mina 3 hästar så började jag fundera på hur djuren i EU har det egentligen. Vi har de fruktansvärda djurtransporterna där mat och vatten inte delas ut. Vi har djur som bryter benen och det verkar inte bekomma så mycket för att de ska ju ändå snart bli kött. Djurskyddslagarna som finns i EU efterlevs inte och straffen är för låga och kontrollen är alldeles för få. Om jag kommer till Europaparlamentet så kommer mitt engagemang vara för djuren. Tenemos Europa en nuestras corazones. Det kanske viktigaste landet kring Östersjön är Polen. Då funkar det inte att kasta skit och utmåla dem som allmänt hemska för att de vill bedriva en annan politik på ett visst område. Utan vi måste jobba tillsammans för att skärpa kraven på reningsverken, för att jobba tillsammans och stoppa näringsläckaget till Östersjön. Det är hagel. Det är kula. Man får ofta höra att det inte finns någon svensk kultur. Men snus, det har tillverkats och brukats i Sverige sedan 1600-talet. EU ska inte lägga sig i vårat snus. Jag är öppet bisexuell och jag ser med oro när icke-västerländska värderingar växer. Och i mitt Europa ska alla homosexuella kunna känna sig trygga. Folk snackar om New York. Jag säger bara, välkomna till Europa. Vi har alla kulturspråk här. Spanska verbkonjugationer, isländska julsagor, ryska verb. Vad har vi här? Slaviska språk och folk. Och det finns så många slaviska språk och det finns så många slaviska folk. Tysk grammatik. Ryska svordomar. Vad vore vi utan ryska svordomar? Ja, hur är det nu man ska ha den här hästskon ovanför dörren? Naturligtvis ska man ha den så här så att inte lyckan rinner ut. Den här flaggan, den fick jag i min ungdom och den har följt mig genom livet. På olika resor genom Europa bland annat. Och om jag hamnar i Europaparlamentet så kommer den att stå där på mitt bord. Precis som jag förväntar mig att de andra ländernas politiker har sina respektive flaggor och står upp för sina olikheter. Det är det som gör Europa så fantastiskt. Låt oss bevara våra olikheter. L'Europe, je t'adore. Complètement. Den här kepsen, den står för ganska mycket för mig. Det är många minnen förknippade med den. Jag fick den av en dansk kollega för han tyckte att jag var ganska mycket som Rambo, jag förstår inte varför, men han sa att jag går dit jag ska, rakt fram, oavsett om det är en massa hinder på vägen. Och jag tänker att i det här stora, tungrodda EU-bygget så kan det då vara en fördel att köra på, för där lär man stöta på ganska många hinder. Är du en svensk jägare så finns det bara ett parti för dig och det är Sverigedemokraterna. Europe, you're our future and in our hearts. I full galopp! Det är så dumt. För att det där var inte min grej. Jag heter Hilda Frick och jag kandiderar till Europaparlamentet för Sverigedemokraterna. Ser du, det går mycket bättre när jag får vara seriös.